Flytta, Marcus. Jag får en kompis att flytta för att det är så jävla, nej, men det är för att det är så jävla kul. Jag satt upp lappar runt om området och säger, hej, vill du ha hjälp att flytta? Ring mig, jag gör det. Ska ni bäga då, eller? Arsel. Bag my arsel, säger du då, eller? Ja. Nu kom din rätta röst fram och du erkände. Det är bra, Jocke. Nu har du gjort ett framsteg. Du är stark i dig själv. Ja. Det var ju lite stossa och lite... Nej, det är just det. Ut i min röv. I don't think so. No. Fan också. Och ni ska bygga, eller? Jag måste kila och hjälpa honom att flytta nu, fy fan vad kul, fan vad kul! Du hårar ut dig helt enkelt. Ja, för fan. 400 spänn så får du böga mig. Det är bra betalt för 1000.
Ah!